Vi avslutar här i Börsmorgon med en ny app som gör att du får full koll på de senaste faktaböckerna på nolltid, eller i alla fall på en kvart. Blinkist heter den här appen och den går ut på att skribenter läser det senaste inom genren och så gör man en sammanfattning som tar 15 minuter att läsa. Bolaget lyckades tidigare år dra in knappt 40 miljoner kronor från investerare och så här förklarar grundaren Holger Saim affärsidén. It's obviously not possible to read a full book in 50 minutes, but what we found is that a lot of people have a hard time to get started with reading books at all, with all the noise happening, like with all the social media messaging. Like, people are distracted when they consume content on mobile devices, and a full book is just not competitive.